Nej men god dag. jag vill inte på något sätt eh, prata ner de här burkarna som jag har gjort men det hade varit roligare om det var något lite lite maffigare som sköt på oss. Jag vill göra en kanon och eh, i kursen så finns det ju några program i 3D som vi kan använda oss av. Och vi går ju igenom hur man gör saker och ting i Maya främst kanske. Jag ska bara göra en liten kanon och jag använder Blender för att göra en liten kanon. Så... Tar och startar igång Blender. Och jag lägger en kub där. Den trycker jag på X för att ta bort. Så! Nu har vi en bra början här. Här vill jag göra mig en kanon. Så jag tar och trycker på Shift A för att skapa mig en ny mesh. Meshen är en cirkel. Jag skriver R, i 90 för att rotera den 90 grader. Sen vill jag titta på den här. här har vi då min cirkel. Jag har roterat den 90 grader. Jag vill skala ner den lite grann så jag trycker på S, komma 2 för att skala ner den till två enheter och enter. Att arbeta i 3D-program överlag blir så mycket smidigare om man lär sig lite kortkommandon. Det är inte speciellt många du behöver kunna. Du behöver kunna R för att rotera. Du behöver kunna E för att extrudera. S för att skala. Med dem så klarar du dig ohyggligt långt. Väldigt mycket spännande 3D-modeller är gjorda med hjälp av de här tre knapparna på tangentbordet. Extrude, Scale och Rotate. Sen kan vi skriva X, Y och Z för att specificera en viss led i X, y, Z som vi vill rotera det hela kring. Okej, här har vi en början. Jag vill göra ett kanonrör, så jag säger E för Extrude, X i X-axel och gör den här 3.5 Enter. Sådär, här har vi ett, gjort ett rör som är 3,5 enhet långt. Jättebra. Det får bli insidan på mitt kanonrör. Nu trycker jag S och E för att skala upp den. Hur vill jag att kanonröret ska se ut? Nej förresten inte alls sådär. där. <clears throat> jag trycker på extrude i. Den ledden skalar upp den lite grann e och x jag extruderar den i x led. Sen trycker vi på Extrude i x led för att göra den lite så och sen trycker vi scale drar ner den en aning. Får nästan rotera på den här så att jag ser baksidan på den. Så där. Skala ner den lite grann så där. Extrude i X-led. Något sånt. Extrude igen. Där och sen Scale och gör den lite större. Extrude i X-led. Så. Extrude. Scale för att dra ner den en del. Och sen Extrude i X-led för att dra den tillbaka till punkten där. Shining. Trycker på Layout-knappen och Shift A. Jag vill nu lägga till en mesh av typen Icosphere. Och så. Där har vi gjort oss någonting som jag tycker funkar alldeles strålande som en kanon. Om vi då tittar här uppe i min Scene collection så ser jag vilka saker som finns i min scen. Jag tar bort kameran för den behöver jag inte. Jag tar även bort ljuspunkten för den behöver jag inte heller. Så jag markerar kameran och trycker delete. Trycker på light och delete. Jag vill då ge den här lite bättre namn. Det som en gång i världen var en cirkel får jag döpa om till Pipe, eller kanonrör eller något liknande. Den andra blir kanonens body. Om jag vill så kan jag såklart gå in och säga Shade smooth om jag vill ha den lite smooth och så vidare. Men jag tycker det här utseendet blir helt fine. Och så kan vi titta in i hålet på kanonen och det här ser bra ut. Så! Där har vi gjort en kanon i, i, i Blender, så den vill jag exportera. Jag säger File export FBX. FBX är ett bra format som man kan skicka till och från alla möjliga plattformar. Jag vill då extrudera och släppa den här i Unity. Så I Unity så gör vi en mapp som jag kallar för Models. Create folder models. Och tillbaka till Blender. så I Blender så vill jag då lägga den här i den mappen. Burkskjutaren. Assets. Models. Och i den vill jag då lägga min kanon. Så jag skriver in namnet på den än så länge. Kanon får det vara. Okej, nu kommer vi till några bra saker att veta om när vi ska spara ifrån det här Blender. Så ser kanonen ut. Kan rotera den lite mer, så på det där sättet ser kanonen ut. Jag håller nu ett öga på mina gismos här uppe. Vad vill jag då exportera? Eh, nämligen, här nere så står det vad som är forward och vad som är up. Jag vill matcha de här lite bättre för att jag vet ju vad som är framåt och uppåt och den informationen vill jag ha med mig in i Unity nämligen. Så vad är då framåt? Ja x-led är ju framåt plus x så att säga är det jag kallar för framåt så forward position säger jag x forward vad är uppåt i min bild? Ja, Z är ju uppåt så up säger jag Z. Up. Alltså positiva värden på Z blir uppåt och negativa värden på Z blir neråt. Så nu har vi då gjort våran modell och vi tar och exporterar den här modellen till Unity. <kör> och hoppar in i Unity. I min Models ligger nu min kanon. och eh, Min kanon kan jag då ändra lite grann på. Kanonen har ett material och eh, de materialen tänkte jag vi skulle fixa till lite grann. <clears throat> vi gör en, ett par stycken nya material. Jag säger eh, Canon Body och Canon Pipe. De två materialen skapar vi. kanon Body och kanonpipe. Pipe. Så på min kanon. Vi kan väl dra ut en kanon i scenen så att vi ser den lite bättre. Ähm, där har vi min modell av en kanon. Jag drar ut en kanon i scenen så ser jag hur kanonen ser ut helt enkelt. Min kanon som vi har här. På den kanonen vill jag ju ha lite andra material. så Jag kan importera materialen här, men vi kan också göra materialen i Unity. Om vi tittar på vår kanon så har ju kanonen en body. Jag zoomar in lite mer på kanonen här. Så Kanonen Body, den har vi där. Den vill jag ska ha ett material som är svart. Kanske inte helt svart, men nästan helt svart ska det där materialet vara. Vi drar materialet på kanonen och tittar på det. Kan du se här nere hur materialet ser ut också. Det där materialet ser ganska bra ut men jag vill ha det lite mer metalliskt för att reflektera lite mer. Jag kan ändra lite grann även på subsurface-grejen här för att få den att var ännu mer metallisk. Röret som vi har, ja det får ju vara silverfärgat tänker jag, så vitt blir ganska bra. Och så drar vi på jättemycket metallik. på det där röret. <kör> så där Med lite enkla medel kan vi få vårat kanonrör att se lite läckrare ut. Dra på den här så vi får lite mer subsurface Chattering där omkring också. Något sånt där skulle vi kunna tänka oss att ha på vårat kanonrör. Eh, så där. Hur ser det då ut när kanonen roterar? Vi skulle på våran kanon kunna lägga på till exempel våran rotator eller burkkontroll. Vi har ingen riktigt som roterar enbart, men något på det där sättet skulle vi kunna tänkas ha våran kanon. Så, nu har vi då ritat en fiende i vårt spel som jag tycker funkar lite bättre än burken. Så nu tycker jag vi tar och sätter igång med en liten värld eller någonting och gör så att den här kanonen får leva på riktigt. Men så där gör vi en kanon i Blender i alla fall.